Den livrädde båtfararen. Det här är pappa. Ja. Den store roddaren. Det är han som ska ro nu. Ända till våran båthamn. Premiären ute på Söttersjön med våran båt. Elis ska fiska nu och se om han får någon abborre. Det är roligt för det är mera folk ute på sjön och fisk. Det är inte här. Tre små abborrar har vi fått nu. Nu ska jag filma hans flöte sen när han sitter bakom flöte, den här pojken. Släpp tillbaka den. Vilket väder. Det är väl åttonde abborren som Elis får det. Nionde, ja. Men den tar vi tillbaka, den var så liten så den får vi ta. Men den är hungrig, den äter ihop allting. Då tar vi hemma och agnar han har en sån. Här har vi mörten, den lilla. Vad är det man sjunger? Mörten. Jag släppte den tillbaka. Så när du drar upp. Det är våran skuta, lilla Elsa. Heter hon. I sin lilla hamn. Fint. Den berömda pizzerian där vi brukar intaga våra goda drycker och smörgåsar och även uträtta våra trängande behov i skarsnön. Dags. Ser du? Nej, inte dåligt. 30 abborrar har vi fått idag. Ja, de fina tar vi hem. Vi har släppt tillbaka. Jajamän, det blir bra. Det här är fint. Kolla, vi ligger och rullar runt här bara med ankare. Storfisken kommer. Och nytt spö han köpt dagen till ära. Bläst fiskaren, Willy Mackmyra Andersson. Han har nu förlorat oskulden till Söttersjön sommartid från roddningskryssaren Elsa. Den återgår till havets djup om det går för bort. Han låg kvar och han mådde bra där i botten.